Vi ska åka strand. Ni först i kan? Ja. De matar ut några. Åh! Springa! Det är jätteroligt. Hallå! Det är infullad också. Stänger på dig. Ja, ett. Pappa. Ja, det är nu balansen av gränsen nu. Håll Moa, håll Moa. Pappa, ja. Då måste du ha dem samtidigt. No spicy. Can I have one more? Gott. Men det är så. Vad ser du? Bild. Jag får ta det sen. Kan du köpa glas till mig? Västeråret! Nej, gör inte det! Mamma Moa! Vad glad! Vad va? Prutade du på glasögonen? Jag kan hålla. Ready? Inte bra, jag tar den. Yep. Vi behöver ha till beach. Det är mycket. 3, 2. Theo och Jamal löper över gatan. Vi fixar utservering. No, only color. Ska vi se? Det här är inte... Vad har du tagit? Thailändsk pannkaka med kolla. Vatten till.